Kopiera en aktivitet. Återanvända en gammal aktivitet för ett nytt läsår. Ifrån vår startsida så går vi upp under verktyg, administration. Och vi vill då skapa och redigera. Vi söker upp den gamla aktiviteten. Här söker jag då LNC046 som min gamla aktivitet heter. Jag letar upp den jag vill kopiera. När jag markerar så kommer jag då få upp beskrivning på den aktiviteten. Och längre ner så kan jag då kopiera. Jag får då ange ett nytt namn för min nya aktivitet. Normalt sett här då bara ett nytt läsår. Jag väljer vad jag vill plocka med mig från den gamla aktiviteten. Till exempel dokument, innehållet, mål, om man nu har gjort det, länkar, lärare, kalender. Ja, välj själv. Tilldela en grupp, sjöfart och marin teknik. Tryck spara. Jag har sen då möjlighet att göra samma inställningar som jag gör när jag skapar en ny aktivitet. Alltså lägga den per läsår. Välja om jag ska visa den på öppna sidor eller inte. Bläddra ner och kontrollerar vad som finns på aktiviteten. Och sedan spara. Då är vi här där vi ser en sammanfattning av aktiviteten. Och när vi är nöjda så ska vi sedan lägga till användare. Kontrollera att aktiviteten är den önskade. Sedan så kan vi då söka enskilda personer att lägga till. Alternativt är att vi lägger till studenter med hjälp av grupper, anmälningar på kurs från LADOC. Då söker vi upp kurskoden. Letar upp den aktuella kursen, det läsåret. Markerar och lägger till. Efter deltagare så tittar vi då på lärare. Och här ser vi att då är det lärare från föregående år som är tillagda och vi är nöjda. Sen avslutar vi och är tillbaka.